Så, Jag ska avrunda det här talet så att antalet gällande siffror blir två. Jag tittar här på antalet siffror från vänster till höger som inte är nollor och jag börjar räkna vid den första siffran som inte är nolla. Och det är ju åttan, så jag räknar åttan som första gällande siffran och sen blir nollan andra gällande siffran. Så då tittar jag på den tredje siffran och ser vad det är för någonting och det är en sexa. Och Det säger att den här nollan ska avrundas uppåt. Så svaret blir Deu 1 é...